händelsen! Oavsett om man, vilket klubbmärke man har på bröstet, så är det faktiskt så här att vi kämpar för samma sak nu. Det kommer bli ett bra drag och jag tror att AIK vinner med 2-0. Hammarby vinner 2-1, självklart. Ja, vilka är det som nätar? Örnen och Tankovic. Tjena, tjena. Nu är vi på väg till Friends Arena och klockan är väl någonstans runt, vad kan den vara? Kvart 20 över 1 eller något sånt där. Så vi siktar på att vara där 2, köra lite inför matchen, intervjuer och sen spana på matchen. Och det är ju magiskt väder idag, så vi får hoppas att det här står sig, så att det är samma fina väder sen efter matchen också. Ja, men vi fortsätter. Fortsättning följer. Nu är jag vid pendeln då. Och det är ju, det vankas ju match helt klart. Alltså det är många bajare som är på väg till matchen. Och det är uppsluppen stämning. Vi hatar laget! Vi hatar laget! Svårt att komma på det här. En sån att attare på stan. Kom igen nu! Vad fan hände sen? Sen kom Bayern från Sverige, sänkte den. Sen kom Bayern från Sverige, sänkte den. Sen kom Bayern från Sverige, Bayern från Sverige, Bayern från Sverige, sänkte den. Bayern. Ja, nej. Det var ju en rätt lökig fest det där. Men nu är vi framme i Solna i alla fall. Och ja, sen när vi kommer till arenan här. Det är ju lite party party. Tjena, tjena. Nu står jag här med Anders och matchen ska ju alldeles strax dra igång. Yes. Och vad har du för känslor så här inför match? Är det en rårysare som kommer här nu? Jag är lite nervös, mest för backlinjen i Hammarby, men viktigt att vi kan vinna mot topplagen tror jag. Så att, ja, jag är nervös absolut, men det vore skönt med 3 poäng, självklart. Och om det är så att man förlorar då som Hammarby, då kommer man ju bli det sämsta Stockholmslaget. Hur känns det? Kommer det vara mysigt att gå till jobbet på måndag? Nej, det är ju deppigt. Då blir ju söndag, söndagsångest. Så att, nej, ingenting. Vi ska vinna, självklart. Mm. Ja, absolut. Om vi ska ta några ord om de här 10 tysta minuterna, vad tror du om det? Det har ju varit lite, det är en liten tyst protest som vi kommer ha här. Ja, vi pratade om det lite innan här, att det blir svårt att bli mål för något av lagen, hur man ska reagera, men det är viktig protest, absolut, men jag kommer ändå bua när AIK kommer in, självklart. Och sista frågan, vad tror du resultatet blir och vilka gör målen? Hammarby vinner 2-1, självklart. Ja. Vilka är det som nätar? Örnen och Tankovic. Yes. Nej, det är bra. Vi får önska dig lycka till och tack, tackar så mycket. Tack så mycket. Snyggt. Tack. Nu står jag här med Lisa och Leo. Och vilket lag håller ni på idag? AIK. AIK. Och vad har ni för förväntningar inför den här matchen? Det är ju derby och det känns ju lite som att det är en folkfest. Folk vallfärdar ju liksom hemifrån för att gå och kolla på matchen. Vad tror ni om matchen idag? Alltså, jag vet inte direkt. Nej. Jag tror det kommer bli ett bra drag. Jag tror att AIK vinner med 2-0. Ja. Det kommer vara en härlig match också. Och vilka tror du gör målen här då? Jag tror kanske Goitom, båda. Båda. Ja, det är bra. Då får vi tacka så jättemycket. Supporterkanalen, då står jag här med Jalle inför match. Och Jalle, nu är det så att ni tar emot Hammarby på Friends Arena. Förloraren i den här matchen går till sommaruppehåll som sämsta Stockholmslag. Vad är känslan inför match? Jag vet ju det här. Det är jättemycket ångest. Fy fan. Jag har behövt dricka sprit både fredag och lördag för att liksom dämpa den här dagen. Det är jätteångest faktiskt.
Alltså det är första gången på väldigt, väldigt, väldigt länge. När jag fick startelven och när jag satt på tåget på väg hit, så var det första gången på väldigt, väldigt länge som jag var så här. Fan, de har ju bra spelare. Man blir nervös. Deras offensiv, den skämtar man inte bort. Så är det bara. Deras backlinje, den kan man skämta bort. Den är katastrof. Men offensiven, den skojar man fan inte bort alltså. För ett par veckor sedan så gjorde man sig ganska lustig över Djurgårdens form. Då hade de precis förlorat mot AIK. Och några veckor innan så hade de förlorat mot Bayern. Nu är det så att om inte AIK bjuder på ett målkalas idag, så är det Djurgården som är bästa Stockholmslag. Vad säger du om det? Men det kan de väl få, eller? Alltså jag känner så här. Det är synd om dem. Det kan ju både AIK och Hammarby göra och hålla väldigt mycket med om. Det är ju väldigt synd. Alltså tänk att vara Djurgården. Tänk att vakna på morgonen och bara såhär, fan. Det är ju det man första tanken är när man är Djurgården. De kan få det. För att alla vet, alltså alla som kan fotboll vet hur det kommer sluta sen. AIK är ett dåligt vårlag, vi är ett bra höstlag. Så att det är inte så att Djurgården kommer hamna före AIK när serien stänger. Där kan vi ju vara tydliga liksom, sådär. Och den stora grejen inför den här matchen, det är ju nästan att det har blivit en uppslutning för samtliga svenska supportrar. Det är en väldigt, så här, om man tittar på internet, på sociala medier, spelar ingen roll lagtillhörighet, utan man har gått ihop och är tillsammans mot alla de här besluten som har kommit från polisen. Hur känner du inför den här matchen? Tror du att det kommer vara nertaggat från fansen, eller kommer vi bjudas på en supporterfest? Alltså jag vill egentligen, jag har två saker att säga där. Det första jag vill säga är att jag hoppas att vi får den fetaste bränningen, den fetaste tifona som liksom svensk fotboll har bjudit på väldigt länge, för att visa att så här, det är därför folk går på fotboll. Folk har börjat resa från andra länder till Sverige för att uppleva det här. Och det är det som polisen och alla liksom tjocka gubbar i slips vill döda. Och idag så tror jag att det kommer bli ett jävligt tydligt bevis på det med 10 tysta minuter. Då får man se, det här är det ni vill ha. Det här är den produkten vi har att erbjuda. Så det kommer bli en jättestor skillnad. Och det andra jag skulle vilja, nu ska vi göra så här. Jävligt risig bira, men det var det som hade vi tillgå. Men jag skulle bara vilja göra så här. Jag skulle vilja, oavsett om man, vilket klubbmärke man har på bröstet, så är det faktiskt så här att vi kämpar för samma sak nu. Jag har mad respekt för alla som är supportrar, som brinner för supportkulturen. För det är det jag brinner för. Jag skiter i egentligen om du är bajare, gårdare, göteborgare. För nu har vi ett jävla gemensamt mål. Och det är att få supportkulturen att fortsätta leva. För att vad fan, det är det här vi brinner för. Det är det här vi gör på daglig basis. Så att vi avslutar det här med att säga skål till alla som älskar supportkulturen. Tillsammans så kommer vi lösa det här. Så enkelt är det. Skål!